Herregud, vad plötsligt den tar slut. Det är Bastilles of the Night. Ja, det är applåden. Den tar vi allihop, den applåden. På Ekot här hela morgonen har de pratat om att röka spice. Det här lite lös och ledigt om att röka. Alltså sån här syntetiska droger. Här i morgonpasset, Petre, pratar testar vi teoretisk fysik istället. Här är lite andra ämnen. Men alltså att prata om det är ju typ som... Alltså jag tänker så här... Det måste vara som att ni är på droger hela tiden. Att hela tiden tänka, ja, men nej, det finns inte fyra dimensioner. Det finns liksom sju. Det är Ulf Danielsson som får den frågan, ska vi säga. Det är inte David Ruid. Nej. Nej. Om folk knåpar det här nu. Ja, men man blir så van vid det här. Så att det är liksom, man tänker så nästan hela tiden. Det är ingenting konstigt att sitta och tänka på de här sakerna. Nej. Nej. Men jag tänker ju direkt så här, gud, tänk vad som skulle hända om du och min pappa fick träffa varandra. Ja, och han höll på med, vad var det du sa för någonting? Höll på, ja. Teologi, han är eller? Alltså religionspsykolog. Ja. Tänk då de dimensionerna ni kan hamna i. Oj, ja. Jag har varit inne i en hel del sådana diskussioner i olika sammanhang. Och hur har det slutat? Ja, alltså ibland är det lite så här jobbigt då när man har hållit då någon föreläsning om sådana här saker. Man tycker det är jättespännande och så kommer upp frågor och tänker, ja, nu är det någon som liksom hakar på och tycker det här är intressant. Och då kommer frågan, finns de döda i de extra dimensionerna? Åh gud, men det är så... Då, jävla bra fråga. Och då, nej, det är inte. Och då känner jag lite så här att nu måste jag börja om från början. Då, det blir lite jobbigt. Ja. Är det tröttsamt det här? Då, vad har jag gjort under den här föreläsningen? Ja, det är det. Men jag menar, men du förstår väl ändå att i så som det ser ut... Ja. I den här världen, så det är klart att den frågan kommer komma upp. Jo, det, visst. Ja. Alla den är ju inte det. Teoretiska nej, fysiker. Nej, vissa är ju... Ja. Men jag kan alltså säga att de finns inte i de extra dimensionerna. Tror du? Det kan man fastställa. Har du sett bakom dig? Men även spök. Jag tänker så här, i dessa så här, nyandliga tider. Att folk vill säga, jaha, sju dimensioner till. Ja, jag visste det. Spöken, det är där de verkar ifrån. Och. Spökneutronen. Och då får man liksom på en noggrann, tröttsamt sätt försöka förklara att jag har ingenting med det att göra. Nej, det måste ju vara lite... Att det är bara orden som låter lite sådär häftiga och så. Men, det är häftigt också, fast inte på det sättet. Nej. Inte lika häftigt. Jo, häftigare. Häftigare. Ja. Men jag har ju sprungit på ett experiment som är direkt översatt är väl dubbelspaltexperimentet. Mm, eller hur benämner man det på det? Ja, men det är bra. Och... Jag vet, skulle du kunna förklara det lite snabbt? Ja, jag kan göra ett försök då. Ja. Om man har liksom en skiva och sen två spalter, öppna spalter. Skickar man ljus genom en sån skiva, då kommer ljuset genom båda de här spalterna. Och så kan ljuset då träffa en skärm bakom på två olika sätt. Och då kan det liksom bli ett randigt mönster. Ett interferensmönster. Mm. Och det är därför att ljus är vågor. Och när de här vågorna går igenom så kan de förstärka och sträcka ut varandra. Och så blir det ett randigt mönster. Mm. Det här kan man inte göra hemma. Liksom i köket. Nej. Man behöver lite bättre grejer för att kunna göra det. Vardagsrummet. Ja, i vardagsrummet kanske. Eller liksom om man kanske har byggt om garaget men till en verkstad. Grejen är det att för det här ska funka så måste de här vågorna, de här ljusvågorna, man kan göra det med vattenvågor också faktiskt, men de här ljusvågorna, de måste gå genom båda hålen, båda de här öppningarna samtidigt för att det här ska funka. Just det. Och grejen är att det här kan man också göra med vanliga partiklar som typ elektroner till exempel. De kan också ge upphov till de här mönstren. Ja. Och då blir det här att då måste de också kunna gå genom båda de här öppningarna samtidigt. Och då kommer man fram till att materia kan vara på flera olika ställen samtidigt innan man tittar. Och nu blir det här kvantmekaniska mumbo-jumbot med att världen är lite granna både och på samma gång. Mm. Och lite granna beroende på vilka frågor man ställer den, vilka experiment man utför. Själva mätandet förändrar resultatet, har man ju hört talas om. Det. För om man skickar, var inte någonting med att om man skickar igenom om man bara skjuter iväg massa protoner till exempel mot de här två slitsen eller vad man ska kalla det, så blir det ett mönster, ett randigt mönster, eller hur? Men om du skickar igenom en proton i taget så blir det också ett sånt mönster så småningom eller det blir allt inte... eftersom det byggs upp då varje sån här partikel liksom
kommer att träffa på ett ställe. Mm. Men sen när man skickar en efter en efter en, så på ett mystiskt sätt så byggs det här mönstret upp. Vilket visar att var och en utav dessa enstaka partiklar har gått och känt av båda de här vägarna samtidigt. Mm. Så denna enda partikel har liksom gått flera olika vägar samtidigt. Och det kan man inte se. Det kan man inte se. För när man försöker observera det, då ändrar alltså materian, ungefär som om du har ett medvetande, sin bana, eller vad då? Ja, den påverkas utav att man gör en observation, och då tvingar man den här partikeln att välja sida, att välja väg, om man väl tittar på den. Men så länge man inte tittar på den, då kan den vara på flera olika ställen samtidigt. Men det är helt sjukt att materia i så, eller materia överhuvudtaget, alltså har ett medvetande, nej, eller? Nej, hur, eller, inte så va. Men hur kan den vara medveten om att vi observerar den? Den behöver inte vara medveten, utan det är ett resultat utav fysiklagar som kopplar ihop det här på liksom ett sätt som går att beskriva, matematiskt beskriva. Det behövs inte någon egen vilja hos de här partiklarna, utan de följer bara kvantmekaniken. Men vad kan man dra för slutsats av det? Alltså med tanke på att världen är väldigt underlig. Jo, men med tanke på om vi tittar på någonting, så kan det vara på ett sätt än om vi inte tittar på det. Ja, där vi påverkar via vårt sätt att växelverka med världen, så skapar vi lite grann också den uppfattning och upplevelse som vi har. Det vill säga, världen är inte oberoende av oss som betraktare i fysiken. Mm. Utan det är ett samspel mellan fysiken och någon utanförstående verklighet som ger upphov till det intryck och de observationer som vi har. Det som vi egentligen betecknar verkligheten. Mm. Det är ett samspel mellan betraktaren och liksom objektet. Så vi kan liksom påverka genom att bara observera. Ja, men du påverkar ju bara på det viset att du, om det är ett mörkt i rummet och du vill läsa i en bok, så måste du lysa. Och när du för att kunna se och läsa. Mm. Och det är ju så enkelt så att ljuset från ficklampan kommer ju att påverka då. Stråla emot det. Alltså för att se någonting så måste du också ta, känna eller skjuta ljus. Eller göra man påverkar någonting. Hela tiden. Så man påverkar hela tiden. Genom att existera i samma värld. Ja. Sjukt ändå att du tror på allt detta, men att du inte tror på spöken. Alltså det kan ju Det blir mer mätbart det här ju. Men vad skönt, då fick vi den här enkla kvantmekaniska beskrivningen. Får vi hålla det? Du måste göra den här beskrivningen om strängteorin och sugrörsliknelsen alldeles strax i morgonpasset. Sen får det gå, Ulf, jag lovar. Där smyger de bort i mörkret. Mariah Carey och Miguel Beauty. Beautiful. De kan ju faktiskt vara den mörka materian. Det kan de vara. Bestå till 90% av mörk materia. De mörk materia. Går vi ut med här nu. Jag är alldeles vimmelkant i huvudet, Ulf, när du pratar om strängteorin. För jag har svårt med de här olika dimensionerna som finns. Men då sa du, sugröret är bra. Då blir jag trygg och varm och känner, nu kan jag bli. Men då är det så här då, att de här extra dimensionerna, de här extra riktningarna, om man nu inte ser dem, var finns de då någonstans? Då måste de ju vara gömda på något finurligt sätt, så att det inte är så lätt att se dem. Ja. Och då kommer just ett sugrör då väl till pass. Mm. Men nu håller du upp en penna. Men det ser ut ungefär. Herregud, vad gör du? Du kan inte hålla på och flippa så här nu, med mig. Du måste tappa all trovärdighet. Du måste ur denna penna nu abstrahera fram ett sugrör. Ja, låtsas nu att det här är ett sugrör. Det ska gå. Okej, det ska gå. Då är det så att om man håller den nu på riktigt långt avstånd, nu håller jag bort den en bit här, så ser det ut som ett streck. Man ser liksom inte riktigt att det är mer än ett streck. Mm. Men sen om man tittar lite noggrannare på den, och nu låtsas vi alltså att det är ett sugrör, och så tittar vi från kanten här, så ser man att det finns en extra liten riktning runt. Absolut. Det var inte bara ett streck, utan det var en liten rund yta. Det var en till dimension. Det var en till dimension, ja precis. Inte bara just det här längs med sugröret, utan den här lilla riktningen runt. Mm. Men den var alltså svår att se om man inte tittade riktigt noggrant. Det var så liten. Nu har du på dig tålamodshatten för att beskriva så bra som möjligt. Och du gör det så bra. Ja, det gör och ändå kommer en avbryta. Men fortsätt! Men då kan det alltså vara så att låtsas nu att det här sugröret som ni ser på långt håll är hela detta rum som vi befinner oss i nu, va? Mm. Och försök nu istället titta riktigt, riktigt noggrant i varje punkt i detta rum, så kanske det öppnar sig upp små 7 stycken extra små dimensioner. Okej, du vill ju ge oss psykos. Ja, det kanske är spännande att se hur ni tar det här, om ni liksom verkligen kommer ta till i det.
Ja, men okej, okay. Så att skulle man då titta, när det då blir det små rör och inuti rören så skulle det kunna finnas ännu fler rör och så. Ja, det är bild av ja, var det de kan tar vägen. Hur liksom komplicerat som helst. Och frågan är nu, vilken form tar nu de här extra dimensionerna? Hur ser ja. De ut? Det är sånt som sådana som jag sitter och funderar. Ja, men går det att begripa? För vi måste ju begripa det i tredimensionella termer på något, för det är ju... Ja, då får man ta till sig såna här liknelser ja. Som det här med det här sugröret och så vidare. Man får ha de bilderna som får liksom fladdra omkring inuti huvudet samtidigt då som man sitter och räknar då på ett stringent och noggrant sätt och följer matematikens lagar som kan då guida en rätt i alltihopa det här. Ja. Så att fast man inte riktigt kan föreställa sig det så blir resonemangen ändå rätt om man räknar rätt. Just det. Tryckt ju med matematik som ändå ja, är så det är det. Tydligt. Ja. Ja, jag ska förhålla mig till matte på ett nytt sätt tror jag efter det här samtalet. Det är rätt kul med matte. Ja, det kanske är det. Ja, men det är kan det. Ta till sig det. Är det många som hör av sig och ringer till dig och har frågor fredagkvällar? Alltså, nej, sådär, livet! Ja. Ja. Hur var det med strängteorin igen? Man kan nog märka lite. Jag får rätt mycket e-post och sådär. Mm. Och det är klart att sent fredagkvällar och sent lördagkvällar så har en del av de frågorna en liten annan karaktär så, än ja. De frågor som kommer en tisdag förmiddag till när exempel. När man har spetsat dem med en kanske en liten tequila. Ja, ofta kan det vara lite, ja vi sitter några stycken här nu och vi men har den här frågan. Och, så. Och det är jättebra. Liksom. Det gör ju även folk via vår mail här. Ja. Till exempel det här med Anders skriver till oss och frågar det här med att galaxerna vidges snabbare och snabbare. Ja, de rör sig ifrån varandra. Ja, precis. De ja. Delas upp eller man ska säga. Universum. Ja, ja. Utvidgas snabbare, ja. Snabbare. Det här är ju Anders som frågar. Han menar att det går att se detta på galaxer som ligger miljarder ljusår bort, att dessa flyger snabbare, skriver han inom citationstecken, ju längre bort det är. Men samtidigt så är det hastigheten för flera miljarder år sedan och då låg ju galaxerna närmare varandra. Tycker det är självklart, skönt att vara så självklart, att ju närmare en smäll ett föremål är, ju snabbare går det. Ungefär som ljusstjärnorna i ett fyrverkeri. Allt detta har man tagit hänsyn till. Ja, så allt det som Anders säger nu, det har man tagit hänsyn till. Tack Anders, för tipset, Anders. Tack, okay. Anders. Det var inte så att du satt nu och bara, ja jävlar! Ja, ja, ja! Nu måste du lösa en ekvation. Jag måste till Uppsala! Anders, vi vill ju inte vara sådana. Nej, nej, herregud. Men det var en bra fråga. Ja, det var en jättebra fråga. Ja. Men allt sånt där har man ju har man tagit hänsyn räknat ut också. Ja. Sen var det, ska vi ta fler frågor? Ja. Varsågod David. Nathalie frågar, jag har en fråga till fysikern. Jag undrar om han tycker att jag borde läsa fysik 2 även fast jag tycker fysik är svårt. Räcker det att vara väldigt intresserad och plugga mycket eller måste man ha en fysikskalle för att klara högre fysik? Tack för ett bra program, Nathalie. Oj, det var jättesvårt. Man måste tycka att det är jätteroligt och sen får man väl testa om det är någonting som följer ens läggning också. Mm. Ja, man kan bara veta det själv. Ja, man måste pröva och se om det funkar. Var du ungefär 7 när du visste ja, att du skulle hålla på med det? Och man behöver inte bestämma sig så tidigt. Nej. Det är andra som bestämmer sig kanske först i 10-11 års år. Ja. Man har gått om tid på sig. Men ja, det är skönt ja, att ja, höra. Det är ingen fara. Men Nathalie kanske är 3. Man vet ju inte liksom. Nej. Men Nathalie ska känna efter är väl tipset. Ja, prova lite. Det är ju inte farligt att plugga nej. Lite. Och nej, nej, man kan ju inte få mer än ett nej, som min mamma brukar säga. Just det, från fysikens lagar så att säga. Oh, ja. Men Ulf, stort tack för att du var här den här morgonen. Okay. Gud vad du har berikat oss alltså. Ja. Och ja, tack det är svårt för att tålamodshatten. Jag förstår att du har haft en fast spänd. Tillbaks till rummet nu med de andra teoretikerna. Och bara njut av att ni står varandra. Ja, alltså. Ja, ja. Okej. Okay. Tack, tack för det. Tack. Hej. Hej, hej. Hej. Simeon Ghost, A Million Shining Colors i morgonpasset till Peter. För bara en liten stund sen hörde vi Calvin Harris, Alesso och någon till. Nej, det var Ulf Dahlensson, var det inte det? Jo, just det. Jag blandade alltid ihop han Alesso. Ja, ja, ja. Som han förklarade. Alesso da professor. Han förklarar ju det här med strängteorin på ett ganska betryggande sätt. Känner ni er lite yra av all fysik? Men jag tycker att det är konstigt att han, ursäkta, ska bara svälja det här. Mm. Katrin Pummanet. Ja, vi väntar så länge medan du. tack Sverige. Ja. Och England är det ju säkert någon som lyssnar. Ja, oh ja, det här går ju ut internationellt. Och i rymden faktiskt.
och i det mörka, oh, gud. Ja, men jag tänker så här, gud, vad det är ju verkligen så här. Biologer tror på det, fysiker tror på det, teologer tror på det liksom. Man har ju olika ingångar i livet. Men tänk liksom att han vet allt det här. Mm. Och så finns det inte ens en tillstymmelse till förundran eller tro på att det kanske finns spöken eller liksom ett andligt liv. Mm. Jag som nog kommer från en teologfamilj kan man säga. Det där, jag tycker ändå att den frågan är viktig. Eller ja, intressant. Att fall det finns spöken. Nej, men liksom att det är så här. Vänta, det finns 7 dimensioner. Mm. Men frågan om typ andligt liv, det är bara out of the question. Mm. Men han kanske menade just att de här dimensionerna inte, eller förklarar bort det. Ja, absolut. Det är ju att den samlade vetenskapen förklarar bort just de sakerna. Så att... Men inte kanske helt och hållet. Det vet ju inte vi. Nej, jo, men han var ju lite som du är inne på, vad man har för inställning. Alltså, man får ju tro vad man vill. Man får ju liksom... Nej, det får man faktiskt inte. Nej, det beror på var man är född någonstans. Vissa regimer får man inte tro som man vill. Tror du på spöken, Kaka? Alltså, jag tänker bara så här, vem fan är jag att bestämma det? Ja. Så den... Ifall du tror på spöken, eller? Ja, men den relationen har jag till sånt. Varför ska jag typ bara, jag tror inte på spöken, eller jag tror på spöken, alltså... Mm. I don't know. Det spelar ingen roll om jag tror antingen så finns det där eller inte. Och jag har så himla svårt att tänka mig att allt detta skulle finnas och sen skulle det inte finnas någon andevärld. Men jag är också från den här. Vem är jag med min lilla kunskap att utesluta någonting sånt? Lite nej, så tänker jag aldrig. Nej. Med min lilla kunskap. Massiva kunskap. Vem är jag, denna mastodon, att ta ett beslut om andevärlden? Ja. Nej, det ska man inte göra i onödan, såklart. Men, nej, men ni förstår vad jag menar. Nej, men jag fattar vad du menar. Jag kan ju också tycka att det är ignorant att kanske utesluta någonting sånt om man inte har något kött på benen och utesluta det. Om ni förstår vad jag menar. Att bara utesluta bara för att man inte förstår. Nej, men visst, alltså, att man söker förklaringsmodeller på saker man inte kan förstå. Det har ju människan alltid gjort. Och det är väl det därför forskning kom till också en gång i tiden. Men att idag inte ta till sig att det går att förklara det mesta. Det tycker jag är märkligt. Alltså, för det finns så mycket samhälle. Det finns kanske inte ett sånt intresse. Nej, precis. Och då kanske man hellre vill se på spökprogram på någon av TV4s mer obskyra kanaler. för att man gillar det. Man tycker det är lite mysigt att det finns mystik och så här. Ja, fast de sänder väldigt lite spök-TV. Men det finns väl också en så här statusordning, en hierarki i vilka slags forskningar som är värda att lyssna på. Precis. Ja. Eller som jag pratar om, att så här, teologiska institutionen blir mindre medan andra... Alltså, men jag skulle tycka det var intressant att lyssna på forskning som absolut ingen vill lyssna på också. Ja. Vad är det för forskning? Det skulle ju vara intressant. Just det. Forskning som ändå förekommer. Spökforskning. Ja, men det vill ju så jävla många lyssna på. Det är ju mer populärt. Det skulle vara intressant att höra vad för kött på benen man har ifall man har forskat. Hallå Louise, hucka med en spökforskare. Ja, vi kanske då måste jag få jobba. Mm. Och Jörgen också. Hucka med ett spöke. Jag är ju det här redaktionens Scully, som Kodjo brukar kalla mig. Jag är Malder då? Det får du vara. Vänta, Scully är ju tjejen. Ja, men hon är ju den som är kritisk till spöktro. Så att säga. Är jag någon alien då, eller? Nej, vet vad du är. Du är den som i ett avsnitt, en kackelacka som gick in under huden och liksom kröp upp. Nej, du är ju inte alls. Du är The Puzzle. Han som har ett pussel tatuerat över hela kroppen och klättrar genom... ventilations... Exakt, din identitet. Ja, det passar. Ja, det har jag missat. Jag var fokuserad på Scully då, tror jag. Under den perspektivperioden. Det är jag som är Scully. Fokuserar på mig. Du förstörde lite där, tror jag. Mm. Jag vet inte. Ja, det var... Den gamla pojkrumsfantasin som gick upp i alla andra fångester. Flickrumsfantasin också, vill jag meddela. Okej. Okay. Hade du någon Scully-affisch? Tatuerat på näthinnan, svar jag. Hon är ju liksom inte dålig. Har du sett hennes nya serie The Fall? Nej. Men kommer det liksom förstöra min bild? Icke, det minsta. The Fall, är det, handlar det också om... Hösten, precis. Ja, om hösten, precis som Arkivex gjorde mycket. Men hallå, Arkivex kommer ju också i film sen. Arkivex, det låter som någon... Är det något från Asterix? Ja, det är en blandning mellan... Om du har hosta. Nej, det var en Arkivex på tecknat. Ja, just det. Du. Lite manga. Kom springandes någon alien. Det här känner ni inte igen alls, ni som lyssnar. Det är bara vi tre som... Men det finns vetenskapliga belägg för det, så det är ingen idé
och argumentera emot. Är det den sjunde vad heter dimensionen? Det? Dimensionen. Ja, men jag dör nu att vi ska få en... Vad jobbigt för Ulf att höra det här på radion när han är på väg härifrån. Det är det här de har uppfattat. Att de lärde sig ingenting. Vad la jag för en och en halv timme? Han sitter och skär sig nu på tåget i Uppsala. Helvete, och den jäveln som avbröt hela tiden. Ja, Ulf, nej. Jag var tvungen att veta, vad fan är det? Om jag sticker in min hand, vad händer? Mm. Mm. Och nej, du har ingenting med Asterix att göra. Alls. Bra, så här.